Finska. Finska. Där! Kan du finska? Jag kan finska. Ja. Vad heter du? Eja. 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 Vi kommer ta ditt ord för att du kan finska. Ja. Vilket är Finlands vackraste ord? Finskans vackraste ord. Det var en kuggfråga. Det längsta ordet? Ja, snygg smitväg då. Okej, säg det högt. Är det så? Ett palindrom? Eller vad det heter? Betyder ås. Vad betyder det? Kaustiksoda. Shit, om du kan vad kaustiksoda heter, då är du vass på finska. Älja. Skit. Yeah.